Visste du att det finns sidnummer i PowerPoint? Och de är väldigt mycket enklare att hantera än de där eländiga sidnumren i Word. Jag ska visa hur du får in dem och sen ska jag också prata lite om vad du kan göra ifall det ändå inte fungerar. Sidnummer i PowerPoint heter bildnummer och du hittar dem på fliken Infoga och knappen Bildnummer. Och här kan du bocka för att du vill ha bildnummer och du kan bocka för att du inte vill ha dem på rubrikbilden, om du nu inte vill det, för det kanske du vill. Och sen är det bara att klicka på Använd för alla för att få in sidnumren. Tjoff! Och då fick jag inget här på min första bild eftersom att jag inte ville ha någon här. Men sen har jag sidnummer på mina övriga slides. Men här fick jag inget sidnummer. Och då är det väl egentligen två olika saker som kan vara fel. Det ena som kan vara fel det är att mallen överhuvudtaget inte har stöd för bildnummer. Men det vet jag ju att den här mallen har eftersom att jag fick det på de första bilderna. Och det andra kan vara att jag har råkat använda en layout som inte har stöd för bildnummer. Och för att kolla på det så ser jag till att jag har bilden markerad. Och så klickar jag på start och layout. Och sen så får jag helt enkelt byta till en annan layout. Förslagsvis rubrik och innehåll, för det skulle ju passa väldigt bra till denna bilden. Och sen testar jag igen och går till infoga, bildnummer, bocka för att jag vill ha bildnummer och använd för alla. Och där kom den lilla rackaren.